I den här lugna och grönskande organisationen i La Mata så ska jag idag visa er en takvåning som ligger bara precis här borta. Följ med mig! Direkt när vi kommer innanför dörren så finner vi köket tillsammans med vardagsrum. Från vardagsrummet så har man också access till den inglasade balkongen med utsikt över poolområdet. På andra sidan så hittar vi ett badrum och två sovrum. Och som pricken över i så har vi den här stora takterrassen där det har sol hela dagen. Här uppe på takterrassen så har vi också utsikt över den fina parken och vi kan se hela vägen bort till Quesada. Vi har även en glimt över La Mata och havet. Är det här en bostad som intresserar dig så kontakta mig på Scandia Mäklarna. Välkommen hem!